Ja, det här är X76 och jag tänkte börja lite let's plays på olika spel. Och jävlar, helvete. Och jag tror jag börjar med Minecraft faktiskt. Vart fan försvann min vagn? Ni kan också checka min polis Elitvox-kanal. Ja. Nej, min vagn. Jävlar, här finns asmycket cancermask. Jag fan kastar mitt vapen. Det räcker. Okej. Chilla. Du kan dra. Jobbo, måste komma till er. Just det, jag heter Elitfox. Vet du vad en grip? Jag heter Elitfox alltså. Ja. Sen, vi är så här hemma hos en kompis. Jävlar. Så ni kanske hör så här dubbel, jag vet inte. Jag tror inte man hör dubbel. Vart är den? Nu så funkar. Vart är den? Vad fan tog den vägen? Alrik! Vad är det där för något? Jävlar. Typ lanar. Som vi. Säger du? Att vi typ lanar. Du, jag tror att... Måste vi säga det nu? Ja. Så jag kan se vad X76 gör. Va? Jag kan se vad du gör. Vad fan? Jaha. What the fuck, det är kyckling! Jag måste... på mina trappor. Vart är de då? Får jag hänga i alla trappor? Vad för trappor? Med trä. Jag sten. Jag behöver trä. Jag hittar en kyckling. Och titta, han låg det. Och... Hejdå! Det finns inget mer. Vad fan? Låt mig skräck hur svara. Pappa. Jag går in i mitt hus som jag inte har någonting i. Där är du, Janni, eller du slår på mig. Det är svårt att säga ditt namn. Nej! Du har tagit sönder mer av de här, vad fan? Vad fan är det här? Det är cancelarverna. Nej! Någonting bet mig. Det till. Nej! Det räcker! Mobban i törn! Shit, jag kommer dö! Vad fan har du gjort här? Sen vatten där nere! Det är Janny! Vart är den? Nej, det är ännu mer där nere! Jag tror det är termiter som äter mitt hus! Va? De dödar mig nästan. Jag tog en fackla från det. Jag vet inte vart du förstår. Fan vad det ska låta, Kjell. Jag ska bara skruva ner ljudet. Så. Jag tror ni hör mig bättre nu. För jag hade mycket lite långt bort från min mun. Mitt ljud var lite högt så att man hör typ ingenting. Kanske lite mindre. Abbo, jag behöver mat. Vad fan? Fan, in med dig. Så. In med vad? Oj. Så du tänker så? Ja, det tänker jag också så. Borde inte den här tavlan brinna? Varför? Brinna, va? Sorry. Man hör det inte ens. Nej, man hör inte. Nej, man hör inte det. Ring upp han. Du slår för min smick och bugget. Fast det kanske jag hör den sen bakom. Den där tavlan är så awesome så den brinner inte. Du har satt den där. Nej, det är ingen bevis. Hallå. Nu hör man det. Nu hör man till 264 mig. Så det var den man dyker på. Fan.
Vi alla rotar igenom ditt hus. Varför? Du har ju fan fett varför? Mycket trär i! Vi har med två gånger. Vad fan? Det är fett snyggt. Vänta. Ja. Du släpper med sig fett drogad ut. Ah, tjenare. Ja, sitter du där och plundrar runt lite. Alltså, vad fan, varför har mitt hus varit gött? Åh, skynda. Au. Man hör det två gånger så. Man hör allt två gånger. Man hör till och med mig två gånger. Låt mig vara. Sluta, det räcker. Aj. Okej, till nästa gång ska jag fixa ljudet. Oh, what the fuck! Nej! Vad hände? Burn it to death. Vad fan? Vi stöppa. Och då kan jag tillbaka Krilles mat. Du har vatten där. Bra, ni har gjort en pool i mitt hus. Duktigt. Nu är det borta. Vad skulle jag göra? Oj. Att det räcker. Okej. Spring då. Ja, vad det skulle göra? Titta på vad det skulle göra. Jag har helt glömt bort. Fixa ditt hus kanske. Men det här är snyggt. Det är såhär, för råttor ska komma in. Men vad fan? Ja, jävla eko. Ja just det, jag skulle fixa en trak. Traket. Traket, okej. Kolla mig så kök, jag mina kök. Ska jag ta spindelöga kanske? Så nu ska du sluta bugga här. Fan! Så. Men vad fan? Vad är det som ser jävla roligt? Kul, jag tror inte du vill se i ditt hus. Mitt hus? Nej, Krille. Han vill inte se så här, vet du. Genom det där fönstret där. Oh! What the fuck? What? Vilket jag? Vart far du, Kim? Jag är där uppe! Här! Om du touchar mig. Där uppe i trappen. Om du touchar mig. Så kastar jag på du var snöboll så... What the fuck är det här? Vad fan är det där? Det räcker, touchar mig inte. Får jag slå hon? Det är det bästa jag kan ta. What the fuck, la du pumpa på en snöboll? Det här vart fint. Kolla drygen här. Så jävla dryg. Hon är så jävla dryg. Fan. Behöver titta. Så, nu vart det bättre. Börjar allt lag. Så vad fan har ni gjort? Varför ska man ha en torch vid eld? Det är inte onödigt. Nej, alltså. Oh my god. Oh my god. Vad? Det var fel bevis, Erik. Elitfox dampar ditt hus. Vad är det för fel på hans hus? Vad fan, Janne? Jag behöver ben. Jag kan bränna upp han. Oh, yeah. Det brinner ju! Janne! Där! Varför du laggar? Helvete. Jag brinner nu. Ge mig lite sånt här shit. Aj! Vad var det lagga? Vad hände? Brinner huset fortfarande?
Ja. Så lägga och lagga. Det kan inte växa här inne. Väx. Väx. Lägg av. Lägg av. Kom igen. Så shit vad det laggar. Nej, inte laggar, eke. Det ekar och laggar samtidigt för mig. Ja. Vad fan. Tror jag vill ha det kallt här. Oh yeah, ja, det går så här fett fort för mig. Okej, jag tror jag ska här. Så, ja. Hej, vad tycker ni? Ska jag ha stenuppgång och sen, vad heter det, hus där uppe, eller ska jag ha träuppgång? Oh yeah, oh yeah. Party, party, party rock. Utanför Jenny. Fan, du låter som ett pedo, Jenny. Oh, what the fuck? The fuck, vad gör du? Nu så. Men fan, vad det där? Knäckte mitt ben. Men de bara, halala. Shit, det är natt. Jag kan laga hans vägg, det är det som jag kan laga. Alltså jag måste typ... Varför är det så mörkt här? Ge mig en torch, jag ska torch på. Jävla eko. Ah, jag brinner, aj, what the... Luffare? Vem? Ah, ingen. Jag vet inte, får ta sönder det med min diamant. Jag ska inte gå in i mitt hus. Ska jag bränna ullen? Nej. Vet. Ah, nej, det är långt. Hoppsan, sår, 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 sår. Alltså, varför han? Vart är mitt flint? Jag gillar att bränna hus. Bajsiga sten. Ja, man måste bara göra såhär. Alltså, måste det lagga nu? Ja, ja. Lite. Kan få en fin trappa. Aj, oh my, oh my, oh my. Mycket bränt. Okej. Okay. Jag tror det här slutar på episod 1. Men vi ses nästa gång. Hejdå. Ja, för dig. Ja. Ah, fuck. Skynda, gå till vatten. Gå till vatten. Kuta. Oh shit. Vad fan håller ni på med? Det brann i ditt hus. Hur länge var det nu? Har ni varit nere i min källare? Nej. Jag har inte varit. Vad fan, det har varit fyra olika filmer. Jag vet, de delar sig. Första gången innan jag film. Alltså... Nu kan vi stänga av. Kolla hit, kolla hit. Ja, jag filmar. Kolla här, Krille, kolla på mig, kolla på mig. Kolla på mig hela tiden här borta. Det räcker. Vad fan? Fuck you. Nu brinner han igen. Vad fan? Vadå? Vilken snygg uteplats du har. Jag fixar det. Vad står det? Chillar och fiskar hörna. Fuck you. Jag fixar det, så är det lugnt. Oj. Vad fan, någon tog mig för att inte se. Jag har inte det. Inte alla. Nu är jag så fint hus åt Erik. Nu visste min flintstil. Min flintstil, vart är det? Ni tog den, ge mig den. Jag har ingen jävla fucking flintstil. Du har visst det inte. Janne då? Nej. Nej, jag bor med. Du målar säkert upp i din jävla el. Så fan. Det kan inte bara försvinna.
Det var ju typ det. Och sen typ så. Ja, så. Och sen bara. Så. Vad mer begär ska? Det taket kanske. Nej, det var det jag fixade. Ja, men jag vill ha det. Ja, men då kan du fixa. Okej, vad fan ska jag fixa tak? Varför jag ska fixa det här jävla fucking hus? Med min sten. Vad fan gör? Vem? Janne. Så vart fan är den då? Fixa tak. Alltså det här är ingen bra. Det är bara sluta filma. Varför blir det ek? Jag vet inte, jag stoppar snart. Jag ska bara göra det här bara. Så. Okej. See ya.